linje för inrättning efter. Utan håper jag inte ska få nästan vidare. Ja, jag heter Andreasen och är uppvuxen inrikesarkitekt för Danmarks Högskola i København. Och jag vill skynda mig att säga att det är väldigt skönt att läsa spårningar tror jag att jag ska nå att gänga köken som jag på 20 minuter i havet. Men det är välkommen för på nummer 5. Örs nummer 5 i åter som är jag vet hur det Du ser här finns en svärliste till rätta eller skriva inrättning på det det som hemmet men det är mer känslan av att vara hem och följa sig när det passar som jag vill näka säga. Och det är det som är här till utgångspunkt i. Och så färdig är att ta oss om linjer och det är mest hattar och stötter. Mödlar brun, liter, ljus och generellt om fyllfärg. Du kan säga att tar vi så färra också om att bröta orsakar mig ska du inte kvätt igen va? Vi kan säga att tar vi skulle inrättas så så skulle vi också centrum om hattar och linjer och så vi är till också omfattande område.